Ja, hej och välkomna till Human Gardenings gratis lunchföreläsning. Idag så blir det inte föreläsning som vi brukar, att vi har en föreläsare och så, utan vi har ju utbildning här och haft sedan igår morse, och vi ska avsluta till klockan 3 idag. Så vi har kursdeltagarna blandade med er idag som har kommit hit på besök och så. Så att min plan var att vi lägger upp det som ett samtal lite mer, och ni kan ställa frågor till Gunnar eller till mig eller sådär. Och så får vi har väl lite olika åsikter i olika frågor och så, men det spelar ingen roll. Ja, nej. Och sen är vi helt och hållet eniga i andra, tror jag. Och så, men har lite olika infallsvinklar kanske. Så hur många av er nya här första gången? Välkomna hit. Ja, jag heter Mikael, som sagt, Lund, och jag är vd och grundare för Human Gardening. Och Gunnar, som får presentera sig själv om en liten stund. Så vi har jobbat ihop för många år sedan. Och sen följt varandra på avstånd lite. Och har gemensamma vänner i branschen och sådär. Och vi försöker ju bjuda in talare eller föreläsare och så som har någonting att säga i linje med vad vi jobbar med och hur vi tänker och sådär. För vi ser ju på beroende och kriminalitet till exempel kanske lite annorlunda än andra gör och så. Och vill förmedla ett budskap att det finns hopp egentligen för alla. För det gör det, så. Om man får rätt behandling och rätt syn på det och så, kan jag tänka. Så, varsågod. Ja, jag får presentera mig då. Gunnar Bergström heter jag. Jag har ju varit här och hållit i det här, som alltså har en timme kvar då, den här kursen om droger eller om kriminalitet som livsstil. Och det är väl 80% av vad jag använder min tid till runt det programmet. Utbildningar, kurser, mentorskap, det är rätt stor verksamhet. Sen har jag en kortare grejer, utbildningar ibland i droger och beroende. Valbo behandlingshem har en utbildning, och där har jag nog en, om man räknar timmar, 30% lärartjänst. Och då är det inte bara kriminalitet, utan även droger, hedersvåld och lite annat, smartvåld. Historien är ju att jag jobbar på rätt många behandlingshem. Och ett av dem jobbade jag parallellt med Mikael i 12 år, en 12-stegsbehandling på Atlantis, så det var där hela det här kriminalitetsprogrammet började. Det sista behandlingshemmet jag jobbade på var Barnryckan uppe i Lidingö, men det är ett antal år sedan, de finns ju inte kvar. Utan efter det har jag mest gjort det jag gör nu, sådana här utbildningar och kurser och diverse handel i kriminalitet och droger. Jag tänkte, vi har ju pratat nu om kriminaliteten som grundproblem, kan man säga, med olika drivkrafter och så. Och jag kommer ihåg då i början när jag tittade på kriminalitetsprogrammet när det var nytt. Då Lars-Åke och jag, kommer ihåg när vi jobbade på Atlantis, och vi hade lite då att, men Gunnar, hallå, det här med droger och beroende och så, att du behöver prata mer om det kanske och så. Sen var du själv sa det till Walter som startade programmet också, att du måste ändra på lite och höja betydelsen av kemiskt beroende och sådär. Som jag kommer ihåg det då, från den tiden. Och någonting som jag tänkt på, att du som jobbar med det här och träffar människor, att är det fortfarande så att det undervärderas beroendes betydelse, eller hur inkorporerar du det i ditt program numera och så? Jag har ju ingen minne av att det hade så där låg status eller bild som du säger, men det är kanske jag som har förträngt det. När man läser Glenn Walters, han är liksom pappa till det här kriminalitetsprogrammets grundteori, men däremot bara teorin, inte programmet. Han har inte skrivit programmet. Men redan då tyckte jag att han, när han pratade om drivkraft i brott, så nämnde han inte droger. Och när jag frågade han varför, jag tycker det är så uppenbart att stora mängder av brott begås för att få pengar till knark. Då sa han att det var en underavdelning till den drivkraft han kallade spänning.
Och då invände jag omedelbart att jag tycker du missförstod vad beroende är. Att gå på heroin i 18 år är inte spännande. Det kanske var spännande i 3 månader. Att gå på amfetamin i 11 år och leva i soptunnor och grejer, det är inte spännande. Utan det är en egen maskin liksom. Och jag märkte ju när jag besökte Walters där på det fängelset i USA att han jag ser inte på samma sätt på beroende och sådär. På den tiden sa han ju till exempel att man kunde lära alkoholister att dricka. Idag säger han, det går inte med vissa. Han har flyttat sig, om man måste säga, i min riktning. Sen tar jag inte åt näran av det, men han har gjort det. Ja. När jag förklarade hur jag såg på beroende och 12-stegsbehandling som han inte gillade och sådär. Då sa han faktiskt att som du beskriver kan leva med det. En del fanatiker i USA låter inte så. Och jag tror vilken behandling det än är så kan man ha en dålig förespråkare. Han har väl råkat ut för det. Mm. Men drogberoende är en av drivkrafterna i kriminaliteten. Och han har graderat upp det i sin senaste bok. Mm. När han har pekat ut 4 riskfaktorer man behöver jobba med speciellt. Om du ska sätta igång behandling med en klient. Och en av dem är ju att du måste bli drogfri. Ja, alltså, jag besökte ett fängelse i USA som hade koncentrerat sig rätt mycket på att behandla kriminalitet. Red Wing heter de. Och de sa att de har gjort motsatt misstag som Sverige. Vi glömde ju att behandla kriminalitet. Vi hade bara droger. Ja, just det. Det var papper på anstalten på Håga som sa att blir du bara drogfri så slutar du begå brott. Och det är inte sant. Men de hade gjort tvärtom. De hade fokuserat på mycket så kriminalitet. Så när jag var där skulle de anställa 2 drogterapeuter. Jag glömde drogerna. Så det går ju att fel åt båda håll. Liksom. Ja, just det. Men idag så har det en rimlig plats i behandling. Men jag har ju stött på en sak som har förvånat mig. Jag har mycket kontakt med de sociala insatsgrupperna i vissa städer eftersom de använder mitt krimprogram. Och nu har det blivit bättre. Men i början så stötte jag på några behandlare, om vi kallar dem det, som var beredda att träffa kriminella klienter och utan att ha koll på om de var drogfria. Och utan att kräva det när de gick i ett kriminalitetsprogram, så de visste inte om de pratade med en nykter människa eller en avtänd människa eller en båtänd människa. Och då till och med stött på så märkliga saker från en SIG-grupp på social insatsgrupp som sa att vi tar gärna urinprov på våra klienter, men vi får inte för vår stadsdel för det kostar pengar. Idag säger samma grupp att vi kräver urinprov idag, för vi förstod för ett år sedan inte att det var viktigt. För jag tänker så här, vi pratar ju i vår behandling om beroendepersonligheten och det är att så länge de drogar eller dricker eller så är beroendepersonligheten på ett sätt konserverad på grund av drogerna, så att det går inte att komma åt beroendetänket. Och det är samma med det kriminella, om jag fortsätter att vara drogad så är det som att det går ju inte riktigt att nå in och nå fram med kriminalitetsprogrammet eller jobba med den kriminella livsstilen om jag har kvar den andra livsstilen, för den innebär ju egentligen de facto att du behöver vara kriminell för att kunna leva den livsstilen. Ja, och dels går det inte att vara känslomässigt fram, men i öppenvård med de här SIG-grupperna problemet uppstår ännu tidigare. Om du är aktiv narkoman kan du inte passa tider. Du kommer inte till sådana här polikliniska program mer än slumpartat. Samma klienter som inte skötte kriminalitetsprogrammet uteblir från arbetsförmedlingen och från alla möjliga besök. Det finns ju ett berömt exempel när kriminalvården inte hade koll på det här för många år sedan och startade programmet Cognitive Skills i Göteborg. Med 8 klienter varav 6 försvann tidigt. Och det blev ju väldigt dyrt av programmet, bara 2 kvar. Och då visade det sig att de flesta som försvann var för att det var aktiva narkomaner. De kunde ju inte gå ett sådant program, man hade inte gjort den bedömningen. Och det tycker jag bottnar i det här med att ha en kunskap om beroende. Ja. För jag kommer ihåg när jag jobbade på Atlantis. Det var ju 90% som hade drogproblem också. Mm. Men det var någon som man nog kunde säga att han bara var kriminell. Men de är väldigt få ändå. Eftersom jag jobbar med grupper inne på häktet och sen var jag med och startade Rockstuna där. Att, och många av de som är med i gruppen, i de första grupperna är från Rockstuna, startar ju kris sen. Och där har man ju sett om de inte bibehåller drogfriheten och går på sina 12-stegsmöten och sköter det, så faller de ju ur även ur krisverksamheten, för att de lyckas inte bibehålla den drogfria och den livsstilen som bygger på ärlighet till exempel.
Men de killarna har ju lyckats som har bibehållit det. De har ju gått hela vägen så att säga. Det finns en liten grupp kriminella där drogerna inte är ett problem alls. Men de är inte så många. Nej. Sen tycker jag det finns en grupp unga vuxna nu. De pratar så mycket om skjutningarna i förorten. Ja, just. Och de personerna mixar ju droger och kriminalitet. Men jag skulle nog påstå att kriminalitet är deras överväldigande största problem. Mm. Men en del av dem har ändå petat i sig så mycket droger att de behöver även jobba med det. Mm. Och några av dem kommer att vara beroende om ett tag om det inte upphör. Och några är det redan. Men deras primära problem är ju kriminalitet. Mm. De som har ett renodlat kriminalitetsproblem, eller nästan renodlat, och bara kanske experimenterat med droger lite. Mm. De har ju ett dilemma som narkomanen inte har. Han har, om han vill, tillfriskna möten att gå på. Den kriminella som inte känner sig hemma på ett möte som handlar om droger. Han har inte speciellt mycket 12-stegsmöten att gå på. Det har ju funnits försök att starta 12-stegsgrupper för kriminella på några orter. Ja, men det har aldrig lyft ordentligt. Och på de flesta orter finns det inte alls. Ja. Och jag har träffat folk som säger att den här tillhörigheten har ju utbytts i ensamhet. Mm. Och jag har inga möten. Vem ska jag prata med? Vem ska jag dela med? Vem ska jag gå på möten med? Och sådär. Så det vore väl underbart om det kom igång någon gång. Men än så länge är det ju ändå så att de flesta av dem samtidigt är beroende på droger så de kan gå på de mötena. Ja. Men de som inte har det, de har det så. Mm. Jag vet ju någon som gick på möten ändå därför att han kände igen sig så pass mycket. Men det finns ju kris och exkons, tänker jag, där det finns någon form av identifikation. Men det var ju lite som vi pratade om här också att om man nu har den här rollen med kedjor och tatueringar och viss klädstil och så, att det finns också en poäng att lämna det, för att jag skrämmer livet till folk. Du berättade ju när jag är från Almedalen och vad det var, att jag utstrålar ju någonting, och då drar jag också till med viss typ av människor också, att jag skrämmer andra. Och jag behöver kanske göra någonting åt hela mitt sätt att leva på också, att kanske byta stil helt enkelt. Det finns ett antal faktorer som håller människor kvar i kriminell livsstil. Ja. Det här är inte den viktigaste, men den är inte oviktig. Nej. Det finns djupare grejer som håller folk kvar. Mm. Men den fysiska förändringen, att utstråla hotfullhet, kriminell identitet och annat, som en del människor i kris och exkons gör, fast de säger att de har slutat, det skapar ju problem för dem själva, tror jag. Mm. För hur blir man mött? Om jag är ensam och vill träffa en tjej och utstråla kris och hotfullhet och kriminalitet, så får jag fel flickvän om jag drar åt lite. Va? Ja, just. Om jag går in på arbetsförmedlingen och har den där utstrålningen, så blir det inte så lätt. Ja. Men det sitter nog hos en del personer jävligt djupt, som en identitet och sådär. Ja, vi säger ju det att det säger vi till de som går i behandlingen här, att du ska byta lekplatser och lekkamrater och leksaker också för en del. Så, och det tror jag att en del av det behöver jag göra om jag ska komma tillbaka till samhället. Och, det var ju när jag jobbade på behandling i början. Jag är ju själv nykter och drogfri sedan 26 år, eller 27 snart. Och jag kommer ihåg att jag fick ju skärpa mig. Jag hade vissa tics och jag hade ett språk ifrån gatan där jag använde mycket slang och såna här saker. Jag friserade bort allt det där, så jag slutade ju svära också. Va? Så började jag jobba på Provita på behandlingshemmet där uppe. Då säger ju en av patienterna till mig, säger så här att: hörru Mikael, du kan ju för fasen inte ha använt någonting. Du pratar ju inte, du svär ju inte ens. Vad är det för fel på dig? Har du verkligen knarkat och supit, sa han till mig då. Och då tänkte jag så här, oj då, nu är förändringen, det har gått för långt åt det hållet. Jag blev liksom helt vit på något sätt. Så fick jag ta tillbaka lite svordomar och så faktiskt in i mitt liv. För att liksom låta normal, liksom så. Och då kunde jag lättare nå fram. Så idag så svär jag lite och så, men det är fortfarande så. Och jag gjorde en medveten strategi i beteendeförändring och i sättet att vara. Och jag tror det är en del av återanpassningen liksom till att hitta tillbaka till vem vill jag vara, hur ska jag ta mig fram. Och som exemplet vi hade idag med den här Hakim, att han vill ju någonstans uppfostra sina barn till att inte gå samma väg som han själv. Och med det så behöver jag ju visa någonting annat för min omgivning och också för mina kanske föräldrar och flickvänner, att det är en förändring, det är någonting som har hänt. Och det är oftast det som våra klienter när
familjen. Vi hade anhörigträff nu i veckan. Där de säger så här, ja men de börjar lita på förändringen. Ja, det är därför att han pratar annorlunda och hon beter sig annorlunda och gör någonting nytt ju. Så...